We back. Hela videon igenom. Ska vi strunta i folk? Ja, det gick ju bra. Det här var jag. We're back. Och så bara... We're back. Thank you. Nej, det går inte. Nu. Vi gick upp klockan 4:15 idag. Mm. Så det är därför vår energi ligger där den ligger. Jag låter ju bakfull. Jag har inte druckit på ett år. Och jag låter ändå bakfull. Vi var på den här båten för typ exakt ett år sedan. Ja. Ni mådde skit. Ja, det gjorde vi faktiskt. Du bestämde dig för att sluta dricka. Inte för att du var. Jag måste då påpeka att inte för att jag var någon alkoholist. Jag drack verkligen inte mycket. Men jag menar bara, jag var så trött hela tiden. Så jag har faktiskt inte druckit. Nej. Men vi är tillbaka och vi ska till Gotland. Och det är så skönt. Alltså det är faktiskt jätteskönt. Okej. Vi ligger och chillar i alla fall ett tag och snart är vi i Visby! Ja, alltså jag är så taggad. It's everywhere I go. Deep within my soul. Nu sitter vi i bilen, vi ska snart åka ut till Gotland. Och vi stod då i fel kö. Nej, men, vi är så trötta. Vi stod alltså i kön till alla som skulle gå ut. Så vi fick springa ner nu och som ni ser så åker det bilar redan. Och hade inte vi sprungit ner så hade vi typ stannat upp. Men jag undrar när vi hade märkt det, om vi hade stått kvar där eller gått ut med, det här, med de här människorna och bara nej, vi har bil. Ja, nu klipper vi till sol och härligheter. Roadtrip! Mm. Yes! Nu är det dags för lite bad. Vi är vrålhungriga och det, liksom, det finns inte så mycket butiker här ute. Stina bara, skulle vi ha en avokadotoast? Ja, men så jäkla fjolligt. Men jag var så sugen på en avokadotoast och typ, eller typ pannkakor. Jag ville bara ha en, ja, vi kunde bara, alltså bara så här vanliga kalla pannkakor från Ica. Men det finns inte. Nu är det typ bara en timme kvar tills det öppnar så vi kör lite sol. Vikna till. Ja. Jag kan inte skriva. Kolla på min sjua. Det ser ut som en... är det? Ah, det är ett lite så här japanskt ägg. Det är största sjuan jag sett. Ja, vad fan hände? Ja, vad tycker du om dagen? Jättebra. Ja. Det har varit en väldigt skön dag. Och så har vi ätit en god duot. Friterade... zucchinis. Vad intressant för er att veta. Ja. Inte det influencers gör. Fast de filmar kanske maten när de äter. Inte säger vi idag åt jag. Vi ska snart se stugan. Ja. Jag har ju varit där en gång innan. Stina har aldrig varit där. Nej. Ja, men nu är det sudoku time. Eller vad säger du? Sudoku. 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 Oh yeah. Vet ni vad det är dags för nu? Natt på museet! Natt på museet! Men... nu satt jag helst. Inte på vilket sätt som helst. Bam, bam! Alltså, DVD. Alltså, det är så mysigt. Jag minns att jag kollade alltid på alla de här special features. Då det var typ såhär bloopers och sånt. Alltså, det var det roligaste jag visste. Vill du ha svenska eller engelska? Jag tror det stod dansk porr. Den tar vi. Vill du trycka? Ja. Det är en ganska härlig känsla alltså. Wow! Ja. Vart vill du ligga? Jag vet inte. Här, men jag kommer inte synas då. Måste jag synas? Men jag... Jag ska vi får stå så här. Alltså jag har inget bra sätt att sätta upp min kamera här längre. Alltså jag... Nej, men vi är för långa. Vi är lite annan energi idag ju. Ja.
Det kan man lugnt säga. Idag ska vi in till Visby. Och vi ser så mycket fram emot den här kvällen. För att vi ska äta middag på Villa Alma. Yes. Som vi åt frukost på idag. Nej, jag ska förra året. Och, jag ser typ att alla är där. Men om ni inte känner till det. Tips. Tips, tips, tips. Nu har vi varit ute och sprungit. Och Stina är i duschen. Så jag tänkte jag skulle prata lite tyst. Men det är nämligen så att Stina har ju fyllt år. Och hon vet att jag har en sak planerat. Som en överraskning här. Och det är att vi ska ut och rida. Det ska vi göra imorgon. Själv är jag så otroligt dålig på ridning. Men jag uppoffrar mig för henne såklart. Och jag tycker det är så himla mysigt. Så det blir ändå en upplevelse för mig och en mysig stund för henne. Förhoppningsvis om det är snälla. Ja, det ska bli roligt. Men idag gör vi annat. Nu ska vi dra in till Visby. God morgon, god morgon. Vi har redan sagt god morgon. Har vi sagt god morgon? Nu sitter vi i bilen på väg till my dear friend Tilda Thelén. Hon jobbar på en restaurang här på Gotland. Jag minns dock inte vad det heter nu. Leva Kungsladon. Jag tror det var något sånt. Nej, men så vi ska åka dit, kanske ta en promenad, kanske bada. Det är himla fint här på ön. Ja, det är jättefint. Vi sa det igår att blommorna är liksom fortfarande i sitt bästa form här. Så prime time. Ja. Vi ses i Visby om 3, 2, 1. Nej men gud, hur kan man inte ha sett det här? Här jobbar Tilda Thelén. Och alltså du så mycket färg på dig också. Hej! Ja, vill ni gå in i gårdskika först? Ja! Åh ja! Kolla! Nej men gud. Hej, Stina. Åh, jag vill ha allt här. Wow. Nej, jag hittar dem på gatan. Jag vill ha allt här. Det här är så min stil. Åh, kolla alla ljus. Kolla den här. Nej men här är det finaste. Mocha Woodskogen. Exakt. Filmar inte nu? Ja. Ah, okej. Okay. Jag skulle säga en hemlig sak men då säger jag den sen. Oh my god. Oh my god. Åh. Jag måste bara visa. Mm. Det här fick jag av mamma på posten. Nej. Och nu ska vi åka och träffa mamma. Då är vi. Och det står. Till min dotter. Ibland är det svårt att hitta ord för att berätta hur mycket du betyder för mig. Jag hoppas att du tror på dig själv så mycket som jag tror på dig. Jag älskar dig. Och nu ska vi till mamsen. Ja. Och gå ut med Milo. Milo. Och äntligen få liksom lite hund. Jag behöver det nu känner jag. Lite hundkärlek. Nej men det var så trevligt. Det var en fantastisk restaurang verkligen. Och vi jag hade ju inte alls ett konstigt namn. Det hette ju Leva. Leva, vad sa du förut? Jag sa Kungsladon. Ser du att det står? Kungs. Nej men gud. Vad har du för betyg på den här dagen än så länge då? Det låter ju så 3 av 10. Det låter ju så mesigt bara 10 av 10. Men verkligen. Men ja, nej men okej. Ett ärligt svar då. Nej men det är 10 av 10. Men nej, det låter ju så klyschigt. Men jag tycker den har varit så. Först att vi var ute och sprang. Mm. Det var väldigt skönt att bara komma igång. Mm. Och sen att det var en sån otroligt mysig restaurang. Ja. Där Tilda jobbar. Som hette Leva Kungslador, inte Kungslador som jag sa. Det heter något konstigt. Leva Kungslador. Men det var så himla mysigt, det var så vackert. Mm. Och sen nu att vi får träffa en liten bosing.
Och att veta att vi snart ska gå ut och äta middag. Ja, vad mer ska man ha liksom? Jag ser väldigt mycket fram emot ikväll för att vi ska äta middag på Villa Alma då. Det ska bli väldigt spännande. Jag har inte varit på så många restauranger. Det här är en favorit innan jag sätit. Men frukosten, jag bara bedömde frukosten förra året. Ja, och jag kan ju klippa till den vloggen som aldrig kom ut förra året. Då bedömde vi ju till och med toaletten här. Ja, till och med deras toalett har en soffa. Jag kan verkligen rekommendera Villa Alma. Jättefint. Jag ska utanför toaletten. Vi bara, ja. Ja, det är jättefint här utanför deras toaletter alltså. Aha. Upp till bevis. Jag vill inte vara som Bianca Ingrosso, men det här var sinnessjukt. Och jag förstår nu vad de menar i sina matvideos här, att när det är sinnessjukt kost. Jag älskar att smaken bara gifter sig. Det var typ alla känslor i ett. Vad hände med vädret? Jag vet inte om jag har varit på Gotland när det har regnat. Men det är ganska mysigt. Hej. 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 Bra med regnkappa. Fasen alltså, vilket väder. Ja. Vi ska möta upp några så vi byter om igen. Jaha, okej. Älskar dig. Detsamma. Puss, hej. Alltså jag är så glad att jag valde att packa med mig en IKEA-kasse med kläder. Det är helt galet, nu behövdes det. Lite sol igen. This is Stina's thinking face. Now she's thinking about friends, ice cream, drinks. Alltså hur mycket kan en dag bara vända? Och så två gånger? Igen. Ja! Så nu har vi varit och bytt om. Har vi klippt dig? Jag har klippt mitt hår för att min topp fastnade i... Jag orkar inte ens förklara. Så kom solen igen. Och nu fick vi plats på kavabaren där vi ville. Vet du vad jag funderar på att köpa? Nej. Kutiglass. This night just had a turn. Det var så vackert. Alltså det ösregnade ju. Alltså. Jag ville bara säga godnatt. Det blev en otrolig avslutning på kvällen i alla fall. Alltså Stina gick ju i och badade med Milo. Med skor på. Det har färgat av sig så mycket. Eller? Ja, men imorgon ger vi oss ut på ett nytt äventyr. Som jag har glömt bort hela dagen. Eller Stina har fått påminna mig om att just det är en överraskning som sker imorgon. Det blir jättekul. Vi hoppar till nästa dag. Helt enkelt. 3, 2, 1. Jag kan vakna nu. God morgon. Mitt hår. God morgon. Mitt hår. Jag tror, för du sa, jag ska åma kläder. Mm. Och för jag tror du är häst, alltså att du ska rida. På grund av att du sa att det är något du aldrig kommer göra om du inte är med mig. Och jag har för mig att du har sagt att du tycker det är läskigt att rida typ. Vill ni veta vad det är då? Ja, absolut. Och så spelar jag upp låtar så får jag ge dig ledtrådar. Men gud, låtar? Ja, så kommer du få veta vad det är. Okej. Första ledtråden är... Ja.
Vi ska vandra i skogen. Absolut den här. Kontrasten till låtar. Ja. Vi är vilt i skogen. Och sen vatten. Ska vi rida i skogen och i vattnet? Sista ledtråden. Vi ska rida i vattnet och i skogen. Nu kommer det. Nu kommer final det. Guess. Ja, jag bara, nu ska vi se. Vi ska sex i skogen och i vattnet. Pony, jag vill stå rida. Yes. My pony. Åh, vad mysigt. Vi ska ut på en ridtur. Åh, vad mysigt. Ut i skogen. Ner till havet, antar jag att det. Men tänk om de halkar. Nej, men då får du väl hoppa av. Gud, vad fint. Mm. Jag är livrädd. Men du har haft hästen. Ja, jag är inte livrädd för hästen. Jag är nog livrädd för att ramla av. Det kommer gå jättebra. Annars är det en rolig historia. För mig. För mig. Ska jag säga då att jag vill ha en häst utan päls för att jag är allergisk? Men gud. Ska den vara ut och in? Okej. Jag kan nog inte filma med den här kameran, men jag kan nog filma med mobilen. Mm. Där uppe. Mm. Där uppe. Alltså du ska på berg. På berget. Vi ses snart. Herregud. Men jag blev lite nervös nu. Om vi ska sadla själva och de säger så här: "Åh, så knäpper ni sadelspännet, kallskänken." Säger de det kommer jag bli orolig för deras information. Nej, det kommer gå så bra. Åh, pirrigt. Sen är du framme vid destinationen. Kastellet. Vad tycker du om din present? Alltså det var så fint. Och det var, jag har ridit väldigt mycket i mitt liv. Min mormor och morfar har hästar. Mm. Så jag har ridit, jag satt på en häst första gången när jag var 1 år. Mm. Men jag har aldrig ridit på ett så vackert ställe. Jag har faktiskt aldrig ridit i vatten. Ah, är det sant? Nej, det var så häftigt. Och det var andra gången jag red western. Så det var, wow. Jag hade typ glömt hur man gjorde. Ja, men det var väldigt, men det var, jag tyckte typ det var naturligt. Ja. På något vis. Alltså, att hålla liksom en hand. Ja. Så man kände sig lite cool. Ja. Man höll så här och så hängde den andra armen ner. Ja. Kände sig som riktig cowboy. Ja. Eller cowgirl. Cowgirl. Ja. Nej, jag tror att jag kom över lite min rädsla för att sitta uppe på en häst. Ja. Ah, nu drar vi och lunchar. Ja. Härligt. Hejdå, hejdå. Okej, nu ska vi prova cornburger här nu då. Vilket fint bröd. Det är typ nötter på, eller? Ja, frön. Vi ska i alla fall till en vacker kustväg nu. Och sen ska vi till en körsbärsgård. Har vi googlat fram. Vi tog det väldigt spontant nu efter ridturen. Om du skulle säga sväng vänster här, jag skulle bara... Det stod verkligen en skylt, vacker kustväg om 700 meter. Och vi bara, vi tar den. Här kommer vacker kustväg. Men, får jag bara... Men det här heter ju Körsbärsträdgården. Ja. Det är som en konsthall, eller det är som ett museum typ. Exakt. Men, ja. Här kommer kustvägen. Yeah. Sitta här för alltid. Det är så fridfullt. Men vi drar nog vidare och kollar på den där konstutställningen. Det här var fantastiskt. Så, nu har vi bytt om lite. Kört en liten bit. Och ska se det här trädgårdschafset. Vilken förväntning till Körsbärsträdgården. Att jag har sagt, vi ska åka till Kungsträdgården typ 8 gånger. Ser du vad de har då? Guteglass. Perfekt.
Gud vad mysigt. Grapes. Okej. Okay. Istället för three little birds. Two and a half little fishes. Sat on my wall. Koll. Sponsrad av Skorätt. När han var ett hårsvinsbarn. När jag var ett hårsvinsbarn. Oerhört bra. Tack. Jag känns det och mig. Trots mitt tjocka skinn. Var så svårt. Ingen polare som ville bli min. Jag skämde så. Jag älskar mitt namn. Vad betyder namn? Gör att man blir glad. Inga bekymmer. Man är lycklig var dag. Hakuna Matata. Det var snyggt. Stämmer. Yes. Nu är vi vid Grokåsen. Det är alltså här de spelar in Så mycket bättre. Och de riggar för festival. Så där har jag spelat 2016. Och då, alltså det kommer så mycket folk för att de säger inte vad det är för artister som kommer. Så det är folk hela vägen ut här liksom. Men gud. Alltså grejen är, har man ett problem, då måste man lösa det. Så nu gör vi så här. Vad sa man? Man gjorde ju... Keep going. Give the spoon to slowly cut all the way around the top. Keep going. Keep going, Tina. Alltså så avstörig. And when you get round far enough, you can fold over the... Alltså det är något jag lärt mig av alla mina jobb i Stockholm. Det är det allt går att läsa på. Alla mina tittare. Om ni någon gång inte har en konservöppnare, så kan ni alltså bara skära igenom locket med en sked. Så här. Nu ska vi göra något som vi inte vet om vi orkar. Men vi har som lite tema den här semestern att säga ja till allt. Vi mötte en kille och hans syster. Oj, du filmar inte så bra. Ska vi visa hur det ser ut en gång? Det här var du. Vi mötte amerikanen. Man bara... Hjälp! Men det är okej. Jag älskar dig ändå. Ta den nu då. Men grejen var den att jag höll i kameran och så började den liksom. Och då tänkte jag, jäklar vilken bra kamera. Som anpassar sig efter mitt ansikte. Jag är så trött. Här har du bynyckeln. Ja, för jag ska komma till poängen tänkte jag. Vi träffade en kille och hans lilla syster på ridningen. Och då sa de, vi är här för att ha en festival med massa band från Australien och USA och så här. Och han sa, men ni borde komma, här är mitt nummer, vi kan höras efter ni har ridit. Supertrevligt. Ja, och då har vi sagt att vi ska säga ja den här resan. Kommer dit. Det ser ju ut som i Walking Dead typ. Ja, nej men alltså det var inte. Du var ju helt öde. Inte fest så att säga. Var det din poäng? Nej, min poäng var att vi har också ett fält, en äng som vi har sagt att vi ska till och fota för att det är ett jättefint vallmofält. Det var det. Ja. Jag minns att det var mycket finare. Det var ju inte lika vackert som man tänkte alltså. Men det är ju för att det inte är sol. Nej, solen är andra sidan. Wow. Okej. Okay. Vad tror du? Ingen idé. Det var du som sa, nu kör vi. Man sätter sig här framför. Okay. Här är jättefint. Men du gör det fort, det känns som att det kommer komma en arg bonde
Och jag vet liksom att jag gör fel. Och jag hatar att jag gör fel. Och om vi ser något, då lägger vi oss bara ner. För då syns vi inte. Oj, wow. Oj, ser som nu skulle mörda mig. Ducka. Sluta ducka. Och nu kommer en till bil. Lugnt, de har åkt. Nu kör vi. Jättetöv. Så stort. Spring. Spring. Åh nej. Oh. Gud, nej men alltså... Nej, men jag är inte. Men det känns så dumt liksom. Det är någons åker. Gud det. Men nu kommer två bilar. Är det den vita igen nu? Men vi har bara kissat. Vi vill bara ha en fin kissbil. Nu men... kör vi framåt. Vi ska dra härifrån. Ta det lugnt. Nej men gud. Jag får panik. Det är det här som är lite mysigt med landsbygden, att såhär, ja, man busar, man gör ju det. Vi också, jag kommer ihåg, ja, obusiga. Vi avslutar den här dagen här. Imorgon ska vi kanske på konsert, där, när vi var på Grågåsen, jag filmar ju bara typ två korta klipp där. Då träffade vi min gamla kompis Robin, som var trummis när jag var med i Digilo. Och då så sa han att det var konsert där på Grågåsen imorgon. Men vad hette de då? Det vet jag inte. Och han sa att vi skulle hojta om vi ville gå. Och det vill vi. Det vill vi. Så imorgon blir sista dagen. Så sjukt. Ja, jättebra. Här ska vi. That tomorrow's gonna be a good, good day. Men godnatt så länge. Sov gott. It's a new day. Och ja, vi ska göra Visby. Vi har sån tur med vädret. Ja. Det är otroligt. Hej, hej! Hallå! Nu har vi nått upp alla ladiesar. Och kolla, jag har bytt om. Jag köpte den här och en jättefin väska till Adam på Tiara. Jag älskar Tiara, jag älskar att ha färg. Och jag bara känner mig som mig själv igen, för jag hade så här svarta jeans och vit t-shirt. Så nu ska vi gå och fika. Men det är så roligt för att det finns en tjej som jag har följt på YouTube som heter Frida. Och hon har en kanal som heter Baka med Frida. Så nu har hon startat ett café här i Visby. Och det är första gången vi besöker det. Alltså hon öppnade typ i maj eller när var det? Ja, jättenyss i alla fall. Det ska bli spännande att se vad hon har för... för grejer för gott. Nästa vecka. Wow. Var det wow alltså? Oj. Oj. Vad fint. Hej. Oj, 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 oj. Harry Potter, Potter. Så det där kan antingen smaka, alltså gräsmatta eller äpple. Det är ändå okej. Kan det vara både och grönt? Det här är marshmallow. Det är det. Mm. Okej. Okay. Ja. Yes. Yes. Oh, nej, det här tror jag är spian. Det är du som har pratat om den där spian hela tiden. Det är kul, titta vad ni skrattar. Camera. Bye bye darling. Då drar vi till mammi. Så, nu har vi brassestolarna. Vi har mamma. Och vi har Stina. Och vi är redo för konsert. Nu ska vi alltså gå på bröderna. Jag säger alltid bröderna Grimm. Norén. Åh, vad mysigt det ska bli. Och kolla solen. Snyggt. Åh, mysigt.
Okay.